De vill ju kyla lite grann de här grabbarna. Nu kommer det flugor från taket. Och då har vi första svängen ut kvalettan Bengt Tyn. Ska köra mot kvalfyran Julio Hyskläti. 5.17.228 på Bengt Tyn. Bara han inte får att sladda så mycket som han gjorde sist, för det vill jag inte vara med om. Det ger för varma blod. Man hör till länge i Janne Cylinder. Härligt, härligt. Och vänsterlinen. Från Sundsvall. Duskasmatan. Ficklockar mot Janne Cylinder. Med sin plymet. Löster på henne lite inför hem frugan. Ta det här då. Det ställer så 570 in, 996 meter timmen, 6.1752 för Lasse Sjöholm som hade lite problem med fäste på lever där. Och då har vi gjort en sväng i Prostrita. 6.2.36. Nu har vi 6 för Anders Eriksson. Nu har vi, då har vi kommit ner på ET-bro här. För nu kommer Fagerström och nu kommer han ner Retarder Racing. Retard Racing. Magnus Fagerström, ska vi se om han klarar sig den här svängen ute då? Där ska han behöva vara det. Men det är ju sekund för sent till och med. Jajamän, han kommer tjong där. Magnus, 6.1.147. För att ta en racing, 6.1.6.81 för Magnus. Han var ju en riktig jobbblund där, tror jag. Stort, en halv sekund i reaktion. Får man inte ens hålla på med bingo dot, då får man ju börja med bol eller någonting. Schack, kanske. Ja, här ska vi i alla fall ha Stefan Wiström. Och han ska köra emot Marcus Pettersson. Det var ju det teamet, ja! Det är du och jag. Tacka för det. Bazooka tror jag han ska heta nästa år. Fan vad han körde där. 6.72.178 och vinnare. Han gjorde en rödlykta Vinströmmar. 7.57.158. God nicht. Fredrik Kojonen ska vi ha nu mot Hans Zetterbratt. Bensintanken var nere i backen. Milda vakter. Det tänkte nog inte han själv på det. Nej, nu är det okej. Bra. Släpper iväg Acke. Han kommer naturligtvis gå vidare. Det behöver man inte fundera på. Släpper iväg Acke. Han kommer naturligtvis gå vidare. Det behöver man inte fundera på. Lättans sida, då är det Roger Fransson som ska köra mot Lasse Eriksson. Ingen Lasse Eriksson framme.
ska vi se nästa par ut. Bengt Elofsson mot Thomas Anders Holén är det väl? Intressant att se vem de här två som kommer. Då ska vi se, Thomas Jonsson är ju segrare där. Han ska köra alltså mot Jan Eriksson, den nya Jan Eriksson som dock kom hit. Supersportbil 67 kanske. Thomas Jonsson. Jan Eriksson. Och då har vi bara ett par kvar i den här klassen och det är alltså Ulf Lindsson har min lilla favorit mot Mille Pers. Ulf Nilsson här efter här man befinner med. Eller kommer det bli Mille som för Nilsson 655-149 för Per Milles. De gillar jag. Du och jag racing. Och så retarded racing. Nu är det gardenpandernas julafton. Nu är två tokar på startlinjen. De har ju hållit sig här gardenpanderna hittills, men nu tror jag att det är två. Marcus Pettersson alltså, du och jag. Peter Nymark. Fram, låsta framhjul och fullt spin på bakhjulen och ändå åker rätt fram. Ja, herregud, jag säger det. Men den här Marcus Pettersson här, eller Peter Nymark menar, förlåt. Han, den där bilen alltså, om den nu någon gång skulle köra på vanligt underlag, han verkar ju vara ruskigt snabb. Alltså det är, ni ser själv, han glider igenom blixtboxen, bara hot upp, och så sputtar iväg. Vem ska ta det här då? Det blir Peter Nymark. 6239 som är till timmen mot 7972. Ja. Då ser Macke klara var när han sätter branten då. Ja, vi håller på att köra ner till semifinal. Ja, då är Acke i semi de andra. Det var intressant. Roger Fransson på vänsterbanan mot Bengt Elofsson på högerlinen. V8 Volvo Kombi mot en Dodge Demon. Demon. Intressant att se om det blir. Timmen 7.638 på demonen, men tyvärr så räcker inte det med rödlykten. Då har vi
och ett par kvar i Vinterbro. Nu är Jan Eriksson på den bortre banan i den svarta Chevellen mot Mille Pers orange svartsackrutiga Nova på höglinen. Till semi. Kanske till final. Så är det. 8-8. Och nu går vi på IT-pro då. Det var Acke Andersson här på vänsterlinjen. Redo för att ta sig an till en final. Och det är en lång väg om andra kan jag ta dem för en 32-bidra steget tar som att ett final då, då har man definitivt gjort det i ordning. Men då ska han slå ut den här Peter Nymark då. Som har gått också från klarhet till klarhet. För ett hard racing. Ja, det är alltså finalplats vi snackar om nu. Och som sagt var 30 bilar startande. Och det är ganska tufft att ta sig till finals. Det är ena klart, Acke är final. Ja, det är ena klart, Acke är final. Han rödlyftar och pinner ner. Nyman. Och då har vi nästa par ut som är då Mille Pers. Ska köra parkörning mot 31-10. Roger Fransson. De säger att han brukar vara på startplattan i Sundsvall och jobbar här, Roger Fransson. Jag kan... Det är klart. Han har väl sett utan hjälm då. Och känner inte igen annan hjälm och så vice versa. Det är många som får oss morsa på. Tjena Karlsson säger de. Ja, tjena säger jag. Har ingen aning vem det är. Man ser dem ju aldrig... Naturell höll jag på att säga. Utan utrustning om jag säger så. Okej, då har vi alltså... Roger Fransson i vänsterlinjen och Mille Pers. Roger Fransson i vänsterlinjen och Mille Pers på högerlinjen. Det är 0-0-76 på Roger Fransson. Och 0-0-1 på Per Milles. Du jädrar vad de rör. Och det är Per Milles, Milles Pers som fixar det här. Visst är det så? 0,01 i reaktion i en semifinal. Ja, då har man då fattat galoppen. Det kan jag ju ta dem. För vad det han? Det är det tredje fjärde körningen, ja. Ja, visst är det det. För jag tänkte säga retard racing. Han var ju med i tävlingen. Gissas i Korpelombolo här. Nu måste man ju få vara med. Okej, nu ska vi se. Vem blir trea? Okej, nu ska vi se. Vem blir trea? Vem blir fria? Antingen blir ju Peter Nymark på vänsterlinjen. Eller Roger Fransson på högerlinjen. Jesus, vad fortgätta han har. Gud, vad säger du bara? Det blir Fransson. Ja, nej, det var ingen motorcyklar. Det var DT. Det är alltså final då. ET Pro. Då kör vi final i ET Pro. Intressant. Men han Acke Andersson från Söderhamn och Milles Pers. Ja, oh, jag vet inte riktigt. Mille får se här om vi har final alltså i ET-pro. Men han Acke Andersson på vänsterlinjen, Söderhamn och Mille Pers från, vi säger Växjö. Det blir bra. De har långväga och vill ha mått så är långdistanspris.
nämligen Samuel Anderssons son. Det var väl ganska kul. Det var väl värt en stor applåd. Alexander Andersson alltså tar hem segern i ET-provklassen. Det tycker jag var riktigt kul. En hemmaåkare, det hade man ju inte kunnat chansa på ens när det var 30 bilar med. Men då kan jag kasta bort ET-provlappen. Nu är den klar. Säger Roger Olsson. Ja, ja. Jag klänger bort med lappen och nu går jag fram till nästa klass. Vad har vi nu? Nu har vi Prostrit. Prostrit, Prostrit, Prostrit. Vad säger ni gott folk? Det här var väl värt en riktig applåd. Där. Nu ser jag ju. Bengt Hyr. Janne Cylinder på vänsterlinjen. Och så kommer han tillbaka glidande. Framför det som är trevande. Bengt Hyr. Och jag hoppas att det är så fort när vi inte kommer att använda den i tiden. Då går de som inte med skapar ut och åsna. Och det frågar mig. Sen har han alltså. Hej Alexander, Acke heter du va? Jajamän. Det är premiärtävling för dig det. Yes box. Och så går du och vinner Hälsingland Open 2011. Ja. Ja. Hur ska farsan kunna våga köra bil nu när du vinner så är det lätt? Nej, det blir ingen mer köra han. Ja, ja. Det blir han som blir din mekaniker och sponsor nu. Nej, inte mekaniker, det kan man inte. Ja, sponsor då? Ja, så blir det. Lycka till i framtiden. Tack så mycket. Hallå Janne. Hallå. Det gick bra för dig i Prostrit idag. Ja, det gick bra. Du fick möta en riktigt tuffing som vann 2005 första gången. Jaså, ja. Det var det. Och nu tog du det till final och vann den då. Ja. Och det känns bra nu. Det känns kanon. Det är andra eller tredje segern i sommar. Andra. Ja. Du har fått ordning på bitarna nu. Ja, den går och går. Ja, får gratulera. Ja, tack. Det är vinsten på Helsingö Open i Prostrit. Ja, det var oväntat men kul. Ja. Ja. Hoppas du vill ses igen. Ja, det gör vi garanterat. Ja, tack.